Idag flyr många människor till Sverige. Personal och patienter inom sjukvård och tandvård ställs inför stora språkliga utmaningar. Kommunikation är en grund för god och säker vård och en förutsättning för patientens delaktighet. Personal behöver kunna utföra sitt arbete och patienten har rätt att förstå, uttrycka sina åsikter och ställa frågor om sin egen vård. Patienten ska alltid erbjudas tolk. En del av de människor på flykt som vi möter i Sverige har begränsad läs- och skrivförmåga. Ibland är det svårt att få tag på tolk. Det händer också att patienten inte vill använda tolk. I projektet Kom hit flykting har vi tagit fram bildbaserad information och samtalskartor att använda inom hälso- och sjukvård och tandvård. Bildstöden fungerar som komplement till tolk. Det här är ett exempel på en samtalskarta för tandvård. Det här är en karta för receptionen på flyktingmedicinsk mottagning. Man pekar på bilden och pratar samtidigt. Det är besökstid här på avdelningen mellan 13 till 15 varje dag. Kan din man och dina barn, vänner komma och besöka dig. Denna lappen får du behålla. Tillsammans med personal från olika verksamheter har vi kartlagt behov av kommunikationsstöd i olika aktiviteter och processer. Utifrån statistik från Tolkförmedling Väst och Migrationsverket har bildstöden översatts till 10 språk. Alla översättningar och bildstöd har kontrollerats av medicinskt kunniga personer som talar både svenska och det aktuella språket. Bildstöden kan ses som illustrerade palörer och används tillsammans med tal, mimik och gester. Bildstöden kompletterar andra kommunikationssätt såsom papper och penna, mobiltelefon eller surfplatta. Bildstöden kan också användas tillsammans med tolk. معاینه سلامتی تموم شد. Okej. Och du ska få gå och lämna lite prover. الان میرین شما یه مقداری آزمایش Jag tror att می‌کنین. man vinner mycket genom att man visar ett intresse för att kommunicera med patienten och att man lättare skapar en allians med patienten när man faktiskt anstränger sig som vårdgivare för att överbrygga den här språkliga skillnaden oss emellan. Hittills har jag bara fått positiv respons från patienterna när vi har använt bildstöden. Jag tycker man märker en glädje hos patienten att man anstränger sig för att kommunicera. Så jag tycker bara det har varit positiva erfarenheter hittills. Habilitering innehåller många olika delar för familjer i stort behov av stöd. Informationen man ger är viktig. Bilder, ord och gester har stämts av med personer som behärskar de olika språken. På somaliska. Hur säger du ja? Okej. Och nej. Och är det nej? No. Nej, kolla. Nej, Maja. Vi gör samma. Ja. Samma. Ja. Nej. Också till fingerhanden. Så nej. Inom sjukvård och tandvård finns grundkompetens när det gäller bemötande och kommunikation. Vi jobbar ju på den här förlossningsavdelningen och BB och har väldigt många kvinnor från många olika länder. När man föder barn är man väldigt utsatt att komma hit och inte kunna kommunicera med de som hjälper en runt omkring. Ja, vi ser det som en patientsäkerhetsfråga att man kan göra sig förstådd med dem runt omkring. Och ibland går en förlossning fort och då hinner vi kanske inte få hit en tolk. Och då kan man behöva hjälpmedel, lite mer handfast. Hur kan vi hjälpa varandra i de här situationerna? Mötet med patienten i receptionen är viktigt. Här reder man ut frågor om språk, tider, personer och kostnader. Bildstöden ska vara tillgängliga för patienten. Du behöver inte betala. Det är gratis. Kommunikation är något man gör tillsammans och bildstödet är gemensamt. Samtalet blir visuellt. Ord är flyktiga, bilder är konstanta. Vi har samtalet i handen mellan oss.
Tillsammans med Kunskapscentrum för jämlik vård och en illustratör har vi också tagit fram normmedvetna bilder på människor i olika åldrar och kön. Man kan skriva ut de färdiga bildstöden från Kom hit flyktings webbplats. Man kan också redigera och tillverka egna bildstöd i verktyget bildstod.se.